har nu en utställning under denna konstiga pandemiperiod som inte vi har kunnat öppna ännu, så ni får en förhandsbild på hur utställningen ser ut. Vi går väl in. Nu är vi inne i rådhuset, den fina byggnaden. Vi har gjort en utställning om kvinnor i Laholms näringsliv från förr och nu. Och den har vi gjort tillsammans med Medborgarskolan. Vi har med det kvinnliga nätverket Winnet. Vi har haft med Macmedia, ett medieföretag här i Laholm. Och inte minst har vi haft med Osbeck, eller Campus Laholm som det heter. Vuxenutbildning på Osbeck, där ett antal tjejer som läser svenska för invandrare har varit med och gjort intervjuer och redigerat texter, och det har de gjort fantastiskt bra. Så att, förutom att jag står här som gubbe i den här utställningen, så för att jag är från gamla Laholm, så är det nästan bara kvinnor som har, eller det är bara kvinnor som har varit med och gjort hela utställningen. Och även Laholms kommuns näringslivsenhet har varit med i samarbete. Så det har resulterat i att vi har presenterat 60 kvinnor. Mycket välkänd kvinnlig keramiker som tillsammans med sin man startade Jani Keramik. Hon hade tidigare jobbat på Laholms Keramik och gifte sig med en av bröderna som drev Laholms Keramik. Men hon hade lite andra ambitioner. Jane var välutbildad och hade mycket konstnärlig talang. Hon studerade vid Konstfack under flera år. Jane var, som jag nämnde, väldigt konstnärlig, och de sista åren hon bodde uppe i Kärby dit hon flyttade. Ägnade hon mycket tid åt att resa och måla akvareller. Hon var en duktig konstnär, konstnärinna också. Och framförallt så var hon en omtalad, väldigt omtyckt person. Ödmjuk, bidrog gärna till att lära upp andra som kom till Jani Keramik och ville lära keramik. Jag har en helt annan bransch och ett helt annat inslag. Agnes Ekvall, hon... Som vi säger, en bestämd och frispråkig modehandlare. Det var, hon var känd inte bara för att vara modehandlare utan också väldigt rakt på sak och bestämd och hade en klar uppfattning om många saker. Men hennes historia, hennes mamma startade en modebutik här precis vid Stortorget, eller hörde Stortorget och Köpmansgatan. Hennes man dog nämligen, och det var inte ovanligt runt förra sekelskiftet och männen dog ganska tidigt. Hennes man skulle gräva en brunn inne på gården och fick en hjärtinfarkt. Och där stod då Johanna, som hon hette, med en familj och skulle försörja, vilket inte var så enkelt. Men hon startade en modebutik och drev den under många år. Och det var, tanken var så småningom att Agnes och Leontin, som syster, Agnes syster hette, att de skulle ta över butiken. Tyvärr så, men Johanna var kvar länge, hon ville inte släppa taget om butiken. Men och strax innan Johanna dog, något år innan, så tog faktiskt systern Leontin livet av sig. Så Agnes var den som tog över butiken ensam. Hon avvecklade allt utom modist. Verksamheten. Så hon hade både lärt sig till modist och sålde hattar, och det gjorde hon framgångsrikt under många år också. 19 dog i slutet på 50-talet, och då var hon, man ska inte säga att hon var förmögen, men hon var ensamstående också hela livet och värnade mycket om ensamstående kvinnor. Så när hon gick bort så hade hon samlat på sig lite pengar och skänkte pengar till kommunen för att bygga bostäder för ensamstående kvinnor. Här har vi
I den här lilla glasmontern så har vi två stycken från den dentala branschen. Dels Anna Bång som är verksam nu och som är den enda kvinnan med egen praktik i Laholm. Det finns ju rätt många kvinnliga tandläkare, men det är få som har slagit sig på och att ha egen praktik. Jag funderade länge på att starta eget och när det blev en klinik till salu här inne i stan så köpte hon den och startade. Och hon har fördubblat sitt antal patienter och väldigt omtyckt tandläkare. Och funderar, det går så pass bra så att hon funderar på att anställa en tandläkare. Och vi har Anita Spöby, välkänd bland många. Hon var som tandsköterska hos Axel Nilsson. Sen var hon lite mer så där, hon ville pröva på nytt och så hon åkte iväg till en moster i Amerika och där började egentligen hennes entreprenöriella resa. I början på 80-talet så det blev så framgångsrikt, hon byggde upp sin verksamhet i Laholm och ansvarade för hela Europa och det gjorde hon så framgångsrikt så att hon blev vice president. Ja, Vanessa är en av våra unga, friska stjärnskott. Hon har slagit sig in i tuff bransch där hon design väskor, plånböcker och liknande. Det är ju en jättetuff bransch. Hon är välutbildad. Hon har vetat tidigt vad hon skulle göra. Runt förra seklet, både i slutet på 1800-talet och en bit in på 1900-talet, så var det väldigt många kvinnliga fotografer i Laholm som hade ateljé. Jag vet inte varför. Men det var väldigt många. Det är många som har tagit sina laholmar som har tagit sina bröllopsfoto och foto på barnet. Det var väl vanligare för att man gjorde det. Man, det var inte alla som hade, speciellt inte utrustning med digital teknik. Men BG-foto var ett begrepp i Laholm. Hon flyttade sedan när hon avvecklade rörelsen. Det är rivet nu. Det stod. Kommunhuset, stadshuset, finns numera. Lite vackert hus. Hon och sonen bodde på övervåningen och så hade hon ateljé på bottenvåningen. Och vi börjar med Ing-Marie som jobbade inom Arla-koncernen med många år. Hon är ju utbildad i Lund. Och så hon har en fin utbildning. Hon köpte Skott och slott. Renoverade och drev det för fester och visningar och spökvandringar och allt möjligt så som man kan göra på slott. Men samtidigt så hade ju hon och Lars-Inge tänkt att de skulle driva ett mejeri och göra ost. Och det blev ju så. Så och det erkände ju Ing-Marie att det har varit en tuff resa. Det är inte så lätt att konkurrera med de här riktigt stora. Och man har haft lite olika ägarkonstellationer. Men numera så har Ing-Marie och hennes man sålt slottet men driver mejeriet framgångsrikt och med bara lokala ägare. Det är Alamossen som började lite som alltså ett jordtegn, började som ett litet jordtegn här utanför. Både Vivian och hennes man, han var intresserad av jakt och hon var intresserad av natur och så blev det ett jordtegn strax utanför tätorten här, Arla. Det har man drivit upp till, fått eget slakteri, man tillverkar en del livsmedel, alltså förädlar en del av köttet. Och man, numera så har man också öppnat en restaurang. Så familjen Oskarsson, Stina och hennes två döttrar Moa och Mimmi. Stina och hennes man, Stina är egentligen textilkonstnärinna och textillärare också. Men när barnen hade vuxit upp och så ville hon prova någonting annat och det blev så att hon och maken köpte Allåsens värdshus i Våxtorp. Man driver bed and breakfast och hotell, konferenser, bröllopsfest och julfest. Elisabeth kommer från textilbranschen. Hon och hennes man drev en butik i Halmstad där man sålde skinnkläder. De lyckades tajma in det här med motorcykel och så blev modernt. Så att de sålde mycket motorcykelskinnkläder.
Men de avvecklade butiken och satsade sina pengar på att köpa skog i Ulvered. Birger, mannen, var väldigt jaktintresserad och Elisabeth var naturintresserad och intresserad av skogen. De startade ett jordhägn och de började också, precis som Adamusen, att börja och stycka kött och förädla det. Och numera har man har byggt till och har en jättefin stor restaurang, anordnar konferenser, företagsevent och har en väldigt fin butik där man säljer sina egna produkter. Jag kan inte låta bli att visa på Maria som vi kallar här för Mellbystrands okrönta drottning. Maria, hon kom från som piga till Åmot i Mellbystrand och så småningom så gifte hon sig med grannpojken. På den tiden, pratar vi början på 1900-talet, så var ju Mellbystrand och hela kustområdet var det fattigaste och mest karga område man kunde tänka sig. Det gick inte att odla någonting och sådär. Maria gick väl och grundade på vad kan man använda det här till. Man kunde inte ens ha kreatur för det var inget bete för dem. Så de hade väl lite höns och man odlade så mycket man kunde runt omkring gården. Men Maria tänkte man kan kanske bo här. Och det var så Mellbystrands utveckling började, kan man säga. Hon började rita hur vägarna skulle dras och var man skulle kunna ha tomter. Och hon gjorde planteringar och så, inte ensam naturligtvis. Men det var hon som stod bakom skapandet utav stora delar Mellbystrands. Hon betydde mycket för mig, hela Mellbystrands utveckling. Hon tänkte också på dem som inte var så bemedlade, så att det som nu är Marias camping, den upplät hon för Laholma och andra som ville komma och tälta. Då fick de lov att hålla till där på ängen. Så småningom så blev det en campingplats. Så Stina, en av de fungerande bankdirektörerna, ansvarig för banken i Hisult och Skånes Fagerhult, en fristående sparbank, mycket framgångsrik för att vara så liten och ute på landet, men har många lojala kunder. Hej, Evelina Markov som driver Café Solstrål i Hisult och med ekologiska på det mest på sommaren då som hon driver i café. Hon är inte mer än, jag tror hon är 19 år, Evelina, och har hållit på under sin gymnasietid och fortsätter. Hon gör också kläder, hon återanvänder kläder och syr om det till nya kreationer. Under den så sitter Gustava som startade Hisults nya gästgiveri. Hon och hennes man köpte Folkets hus i Hisult, det var på avveckling, och där det gjorde de om till gästgiveri. Och där jobbade Gustav under många år och drev det. Hennes man dog också rätt många år innan Gustav. Så hon drev det ensam, sen tog sonen över det och det lever vi fortfarande. Så det blev ett väldigt populärt ställe. Vera Bromberg startade Cecil och det finns alltså fortfarande kvar och har funnits i många år. Matilda Svensson, man kallade henne för Baga Matilda i Vuxdorp. Bakom de här kvinnorna så finns det en väldigt stark drivkraft och inte bara för överlevnad, vilket man kan ibland fundera på hur de orkade. De åkte runt på marknader och sålde bröd och karameller och drev kaféet som var ett väldigt, ska jag säga, populärt ställe i Vuxdorp på den tiden. Fosterdottern, hon och hennes man Johan tog så småningom över när Matilda gick bort, så tog de över kaféet och bageriet. Men det var ganska nedslitet så de byggde ett nytt strax söder om, byggde de det som blev Johans kafé och det avvecklades sedan för ett 20-tal år sedan. Men det har återuppstått en kvinna som vi också har med här, Monica. Hon köpte det huset, Monica Persson, hon och hennes man, och de har rustat upp det. Och nu finns det ett surdegsbageri ganska nyligen öppnat. Så att man kan säga att Matildas själ har gått i arv först till fosterdottern och Johan. Och sen nu så har då ett nytt bageri och café uppstått i Johans gamla renoverade hus. Så det är kul. Olga Potensia Bengtsson, hon drev pensionat Sjöstorp i Mellbystrand under många år. Det var ursprungligen ett hus byggt, ett väldigt vackert hus, det finns ju fortfarande, men nu är det inget pensionat eller café, nu är det privat bostad.
Det är ett väldigt vackert hus. Det byggdes av Alfred Larsson, kemikaliehandlare och konstnär från Laholm. En karamellapilla, som då var en välkänd figur på Ryssgatan, så blev hon en liten bod där hon sålde godis, och hon var också en sån som åkte runt på marknaderna, och alla som kom in till stan, alla bönder och så som kom in till stan, skulle alltid gå till pillan och köpa karameller och ta med hem till ungarna. Elin Nilsson, Storgatan här, en bit av Storgatan där nu Folktandvården finns, var ett tvätteriområde. Där antagligen så där rann lite vatten igenom, så det var väl en av anledningarna. Men hon var tidigt på det, hon förstod att kemtvätt var någonting att satsa på. Så Jenny, hon startade den första av de tvätterier, men sen startade hon också den första kemtvätten. Numera finns inte huset kvar, för där ligger Folktandvården, men det var det området. Runt där så fanns det flera tvätterier. Gulli Nilsson, hon drev över 40 år, så drev hon butik med kaffe och godis på. Och jag kommer själv ihåg hur gott det luktade utanför den, för hon malde Svegas kaffe och det luktade så gott. Hon stod där också, hon gifte sig och mannen dog året efter att de fick en son, så dog mannen. Och där stod hon också och undrade vad hon skulle göra, så hon fick hjälp av några släktingar komma igång med sin butik. Och som sagt, hon drev den i över 40 år, 43 år faktiskt, på Ryssgatan. Huset där hon numera är, där en fastighetsförmedling, där i de lokalerna. Där. Men huset och lokalen där hon drev sitt godis i finns kvar. Drev bageriet mycket framgångsrikt och levererade till butiker och så under många år. Karin blev gammal, hon blev 102 år gammal, bodde på sjukhemmet i Laholm de sista åren. Louise är den som driver, det heter inte Slottets bageri längre, det är nu med heter det Charlie, men det är i fastigheten. För när Karin ägde det här slottet i Gamleby och bodde längst upp, det var inte många som fick komma upp i hennes lägenhet. Men i fastigheten bredvid där, så de som köpte slottets bageri, de köpte fastigheten bredvid och startade bageriet där. Och där huserar Louise nu, som framförallt är känd för att de gör smaksatta skorpor som de levererar ut över hela landet. Och många andra företag säljer under sitt eget varumärke, men man köper skorporna från Laholm. Ulla Karlsson, hon och hennes man Lennart, de startade rökeriet i Laholm. Där man rökte egna produkter och sålde i butik. Ulla har jobbat i butik i alla tider. Mycket in i Småland. Men de ville ut till kusten och här byggde de och startade rökeriet som nästan alla laholmare känner till. God mat, goda produkter, man har butik, man har restaurang. Matilda, som är till höger, från Vågstad. Så driver hon och hennes man Linus Kungsbygget. De driver Kungsbygget och har ju utvecklat en äventyrspark där. Lotte Bjärbo, hon startade det som nu är Svenskt Livs i Skummeslöv strand. Dels så var det så att Skummeslöv strand började ju så smått att växa. Fanns ingen butik innan. Hon köpte en fastighet mitt i korset i Skummeslöv strand. Sen startade hon telestation och telefonstation och telegram och så, och det såg hon att det skulle funka, så att hon drev till en telestation och så arrenderade hon ut butiken. Numera så är det ju, sedermera så tog Lottens son över, och sen är det då sonsonen och sonsonens dotter som driver Svenskt Livs i Skummeslöv. Johanna, hon visste tidigt att det var trädgård och blommor och så hon ville syssla med, och all ledig tid ägnade hon hos mormor och i mormors trädgård. Sen startade hon en egen butik ute på Melby Center. Och nu har hon då köpt Melby Trädgård. Och nu som sagt så driver hon både ute och inne växtlighet. Eva Mårtensson, som
driver Konsertklaholm tillsammans med sin man Arne. Och har varit engagerad i mycket av arrangemang som görs med jular och påskar och stadsfester och sånt där har Eva varit verksam i. Och Ulrika är ju den som gör magasin Laholm. Det är ett sätt att marknadsföra Laholm, allt det positiva och goda med Laholm. Ägare till Macmedia, som har varit med i vårt utställning. Anna Jakobsson, jag vill ha sagt, det var nog Laholms första modekreatör. Född i slutet på 1800-talet. Och i en liten lantbrukarfamilj, men hon var väldigt intresserad av sömnad och föräldrarna ville hjälpa sin dotter Anna så att de avvecklade lantbruket och köpte en fastighet vid Månstorpsvägen. Den finns kvar fortfarande där hon kunde ha sin ateljé. Hon blev inte så gammal, hon dog i sviten av sin polio, 51 år gammal. Memme Gottfridsson, Memme och hennes kompanjon. De, Monica som hon heter, de specialiserade sig på tyg och att sy upp gardiner och sådant som folk efterfrågade. Och det gjorde de under ganska många år. Och den som ska säga, har övertagit Memmes och Monikas plats, det är Sara som är verksam där på, som driver Tyglust. Ungefär samma koncept. Sybehörsaffär, säljer tyg och allt som hänger samman med det. All textil. Men hon syr också kläder och har sykurser. Hon säljer och syr gardiner och så vidare. Och hon ska nu börja och marknadsföra sin egen, alltså egna kläder. Och ska ha showroom. Jana, som inte vill bara skriva, hon är inte en av Sveriges vassaste energikonsult, för det är hon. Hon är född och uppväxt i Istanbul men kom till Sverige och hon är verksam nu som ingenjör och utvecklare inom energiområdet. Bland annat så är hon väldigt duktig på energiglas. Ulrika Karén som är verksam också har varit i ett antal år byggnadsingenjör. Också en av de få kvinnliga egenföretagarna, i alla fall inom byggkonsultbranschen. Pappan Bertil, han tyckte att någon av döttrarna skulle gå den tekniska, ha en teknisk utveckling. Och det blev Ulrika, så hon har jobbat som byggnadsingenjör. Både på Laholmshem och inom stiftelsen Rosengården som heter då Laholms kommun. Men hon ville starta eget och blev uppmuntrad av sin pappa att göra det. Så hon startade ett eget byggkonsultföretag. Mona Odendahl, en stark och nyskapande entreprenör. Den rubriken säger mycket om Mona. Hon och hennes man startade, eller drev Reklam och Dekor under ganska många år här i Laholm. Som nu, det finns ju kvar nu, men nu heter det Spandex. Mona, hon var, under något år så var hon på Reines bil som reklamansvarig, men samtidigt så drev hon lite egen verksamhet och sysslade med skyltning och dekoration och sådant och ville fortsätta utveckla det. Och hon fick möjligheter att skylta upp när Maxi Stormarknad öppnade 1978, så man kan säga det var lite språnget, lite eget större företag. Hon startade hemma. Men sen kunde de hyra, hon och hennes man kunde hyra en gammal affärslokal uppe på Tuppanvägen och där de fortsatte att utveckla verksamheten. Så småningom så byggde de ju här ute vid 24, det som kommer att bli R&D, ett rätt stort företag. Och det drev man upp och blev väldigt framgångsrika och man hade hela tiden så god känsla för hur verksamheten skulle utvecklas materialmässigt och innehållsmässigt. Så man drev företaget, utvecklade det och sen sålde man det och jag vet att de fick bra betalt och låg sig tillbaka. Numera alltså, och de köpte en skogsfastighet i Hylte och drev lite skogsbruk, så hon och hennes man. Väldigt duktig, mycket framgångsrika. Lite sinnesbilder för det där vi säger om
duktiga entreprenörer som aldrig ser hinder utan bara ser möjligheter och vågar utveckla sina idéer och ta lite risker, men gör det och blir framgångsrika. Katarina Allén och för all del hennes man, de är ju också framgångsrika, men inom en helt annan bransch. Det som kallas för vuxenleksaker, och då förstår vi kanske alla vad det är för någonting. Alltså import och försäljning av vuxenleksaker. Och det har de gjort väldigt framgångsrikt. Jag tror att de omsätter någonstans 120-125 miljoner bara webbhandel. Anna-Lena har vi med också på väggen. En kvinna inom kommunen som hon har varit egen företagare med, Anna-Lena, eller A. Karlsson Kommunikation. Hon jobbar nu mer som företagsrådgivare och näringslivsutvecklare på Laholms kommun, näringslivsenheten. Och lite spindeln i nätet för mycket av de insatser som vänder sig mot företag och också engagerade i offensiva lagen. Här har vi Jessica och Linda, och Jessica som startade ett personalkooperativ, dagis, och har utvecklat det. Man började i Ränneslöv, man startade förskolan Guldgruvan, för man fick hyra lokaler i gamla bankhuset som när banken lade ner. Och då blev det Guldgruvan, det startade man för 20 år sedan. Och då var man ensamma som förskola i Ränneslöv. Sen startade kommunen förskola i Ränneslöv, och då började man titta sig om vad det behövdes förskola. Det blev till Skummeslöv strand, så där driver man nu lite större. Men det var inte bara så att man ville komma till en annan del av kommunen, utan också man ville ha ett större. Nu driver man sin guldgruva ute i Skummeslöv strand. Och jag har sett åt i 20 år och har inga tankar på något annat än att fortsätta. Här har vi en omtyckt och kunnig bokhandlare i Laholm. Det är ju tuffa tider och på mindre ort att vara bokhandlare, men Diana och Stefan gör det med framgång. Och förutom att de säljer böcker och så försöker de ju engagera sig i att anordna bokkvällar och författarkvällar och så vidare. Diana kom egentligen från Halmstad, när hon jobbade på Halmstad bokhandel, och vågade ta över här i Laholm, i det fina grannhuset, rådhuset, som är för övrigt är ritat utav samma arkitekt. Det stod klart 1795. Ursula Klang, som är redovisningskonsult, hon är också drivet eget företag, Ursula Klang Ekonomi AB. Hon har varit anställd lite så av och till, men hon trivs i rollen som egenföretagare. Och det är väl kanske så också att som redovisningskonsult och ekonom för en hel del andra företag så känns det väldigt trovärdigt om man också driver det som egenföretag. Hon har gjort det hon är inte så laskad, men hon har gjort det i ganska många år. Så nu är det Ursula Klein i Ekonomi AB ute i Mellbystrand. Ingemo Johansson till vänster här i lantbruksföretaget tillsammans med sin man, och det har varit lantbruk i många generationer. Nu vet jag att Ingemos och Rolfs barn är på väg att ta över gården som de har på Hallandsåsen. Men det är inte bara därför vi har med Ingemo, för hon har engagerat sig tidigt i föreningsrörelse och kooperation, och inte minst LRF. En lantbruksföretagare, drivande, nyfiken, engagerad, samhällsengagerad, och som sagt då kunna ta plats i en hel del, eller på mansdominerade positioner, och gjort det framgångsrikt. En annan stor eldsjäl och drivkraft i Vokstopp. Hon och hennes man, de driver ett ganska stort skogsbruk på Hallandsåsen. Det innan om Johans Café, det var ju hon och hennes man som köpte det ganska illa förfarna huset. Och har rustat upp det där det nu har återuppstått bageri och café. Hanna och Ingrid Frumrin. Hanna som tog initiativet till att starta en butik på Östertullsgatan.
Hon föddes i mitten på 1800-talet och runt 1870 så gifte hon sig med sin kusin. Och de fick, kusinen hade varit i USA men kom hem och så de gifte sig och sen fick de 4 barn på raken där under 5 års tid. Så det gick snabbt. Och när det sista barnet var fött strax efter så flyttade gubben tillbaka till Amerika och kom aldrig tillbaka, syntes aldrig mer, hördes aldrig av. Hon startade en butik på Östertullsgatan och tillsammans med sin syster därför att Hanna var ju gift. Så hon kunde inte skriva på några handlingar, hon fick inte låna pengar och hon kunde inte skriva på, de köpte fastigheten så. Så hon behövde någon som kunde vara med och liksom göra affärerna juridiskt och det blev systern Ingrid. Butiken finns ju fortfarande. Jag undrar om Hanna och Ingrid visste att det de startade på 1870-talet, att det fortfarande skulle finnas 19 eller 2021. Maud Brink som egentligen är maskiningenjör, men det blev slumpen. Hennes pappa var i klädbranschen. Han hade köpt in ett konkursparti i kläder och så undrade han om inte Maud kunde hjälpa honom att sälja det. Och det tyckte hon var så, det gjorde hon. Och startade en klädbutik. Ner på Trädgårdsgatan. Sedan så flyttade hon upp till Hästtorget efter Systembolaget. Och drev hembeklädare där under rätt så många år. Liana Kristensen äger och driver den. Hon tog över den efter hade jobbat där och tog över när den förra ägaren ville sälja. Och 2012 så köpte Liana butiken och har fortsatt utveckla den. Och det är också precis som vi nämnde om bokhandlar att det är ganska tufft att konkurrera i klädbranschen, men hon gör det framgångsrikt och har vågat sig på att göra butiken större. Och från början var det sig bara inom situationstecken damkläder, numera är det ju både dam och herrkläder. Birgitta Nilsson, vad ska vi kalla det för, den första som inte bara var frisör utan som jag är inte expert på detta, men jag ska säga dammode, så såg för möjligheterna i att inte bara klippa och frisera utan också att skapa mode med sina saxar och instrument. Så Birgitta startade, hon var elev hos här på andra sidan torget hos en dansk frisör, Frode Christensen på Salon Kris. Det är många damer som har gått igenom och varit praktikant hos honom. Men hon startade egen, vilket många av de här gjorde som gick och lärde. Så hon öppnade en salong på Köpmansgatan. Numera så har hennes dotter tagit över salongen så den finns, men har flyttat från Köpmansgatan. Och finns här framme vid Stortorget. Och nu heter den någonting annat. Jag tror den heter Torgfrisören eller någonting sånt där. Men ursprunget var Birgitta-salongen som alltså startades av Birgitta Nilsson. Det är Ida Nilsson och Betty Englesson som drev Laholms stadshotell i början på 1923 tog de över arrendet på stadshotellet och de drev det i drygt 20 år. De kom från Helsingborg, de här damerna, och drev upp verksamheten på stadshotellet som är byggt 1882. Och hade lite olika arrendatorer, men och de som nog har varit där längst, det är nog Betty och Ida. Och det var ju inte som nu, man hade egna höns och mycket av det som serverades, det odlade man bakom hotellet och man köpte fågel och vilt ifrån jägare och lax ifrån lagen och så. Det var ju inte lika enkelt att driva kök och pensionat och hotell på den tiden. Ja, Gerda Romberg. Hon gifte sig med en Laholmskille, Oskar Romberg. Han dog ganska tidigt i spanska sjukan. Och han och hans bror dog förresten samma vecka i spanska sjukan. Och där stod hon med barn och skulle försöka klara sin försörjning. Hon började då med lite matservering här inne i stan på Köpmansgatan. Och så småningom så,
startade hon också Waffelcafé ute i Mellbystrand. Hennes man Oskar hade köpt en liten stuga ute i stranden. Och där började hon med lite kaféverksamhet. Hon startade restaurang och sedermera så byggde hon och byggde på och byggde ut och köpte lite mark. Och det blev en ganska stor restaurang och pensionat i Mellbystrand. Ja, Cecilia Kim. Hon köpte Solstickan, en gammal koloni i Solstickan där kommunen drev vandrarhem. Och det rustade de upp, den var i dåligt skick och var bara en kostnad för kommunen. Men Cecilia köpte det och har drivit upp det, Solstickans vandrarhem. Och just nu så är hon igång med att bygga ett hotell och spa ute i Mellbystrand. Som hon hoppas ska bli klart till midsommar för att kunna ta emot sommargäster. Det blir det första hotell och spa ute vid med inomhuspool så ute vid kusten här i Laholm. Linda från Lögnäs, hon och hennes man ville med så de tog över mannens föräldrahem eller föräldragård. Och det har de utvecklat efterhand. Började med lite matsal och lite konferensmöjligheter och rum. Och numera så är det ju en stor anläggning. Stort och eftertraktat spa. Det är den största hotellanläggningen vi har. Och med det fina spa som man har så har det blivit ett riktigt lyft för den verksamheten. Pia Johansson driver vandrarhem. Det gör hon i egen regi. Hon hyr lokalen utav kommunen. Vandrarhem mitt i stan. Och har mycket kunder. Hon har lite servering och så också. Tar emot mycket träningsläger och idrottsföreningar och sådant som kommer hit.